Jag heter Linda Eliasson. Jag exjobbar i Pogo-projektet. Jag läser teknisk fysik på KTH. Anledningen till att jag ville göra exjobb i det här projektet, det var just för att slippa sitta vid skolbänken hela tiden. Det här att göra det i ett projekt, det är lite mer som det i verkliga livet. I skolan får man alltid lära sig de perfekta förhållandena. Det är ingenting som går sönder. Det gör det här ibland. Saker händer. Jag har gjort allt från elementär ellära, räknat på olika vinklar på saker och ting, lite neutronkärnfysik och såklart partikelfysik och mycket programmering. Precis som att allting rymmer i ett enda exjobb, och jag har lärt mig jättemycket. Och jag tror att det är en stor möjlighet att, för studenter att få vara med i ett sånt här projekt. Jag tror att man lär sig väldigt mycket. Jag vill fortsätta att forska, helst inom rymdfysik. Och bygga projekt. Min dröm är att bygga, vara med och designa egna detektorer. Och det är en stor utmaning just när det gäller rymden, för då måste ju allting vara så lätt dessutom. Och det tycker jag verkar väldigt spännande. Och just området astropartikelfysik är ganska nytt och känns väldigt spännande fortfarande. Jag valde just astropartikelfysik då. Det var just på grund av Mark som jag hade som föreläsare i en kurs. Och jag blev helt fast och insåg att bygga instrument som ska skjutas upp i rymden, det är en dröm. Mm.